first ever World Cup win. What will go away with fun? It will be Albert and Vernon for the silver and bronze. Idag. Mycket på schema idag. Det är vlogg nummer 7 då. Den senaste gjorde vi ganska nyss, men jag vet inte när den kom ut. Men vad har vi för plan idag då? Vi är i Stockholm. Vi är på Hotell Kungsgården. Ska springa lite med Jossan på morgonen. Jossan Jonsson. Hon sprang maraton nyss då. När var det då? I lördags. Sprang riktigt bra. Så vi ska springa och hon ska göra någon TikTok med oss. Så ska vi vidare och träffa någon sponsor och sen ska vi ha lite sponsormiddag här på hotellet då. Så att, det blir en rolig dag och så avslutar vi det med sommarminglet som Fredrik Hjelm och ja, vem det nu mer var som startade. Det måste du ha koll på. Vad heter han? Fredrik? Det var Fredrik och Fredrik. Nej, Johannes. Ja, Johannes. Ja, nej, det blir i alla fall bra. Imorgon trött. Så det är lite planen idag, så får vi se vad vi slutar med. Men Mattias som jag filmar och vi försöker göra en dayblock av det. Vad har vi lära av Jossan då? Jag tycker vi har mycket att lära av henne. Hon är ändå en framgångsrik, eller hon är väldigt duktig på sociala medier. Så där finns det, hon lägger väldigt mycket tid på det och mycket engagemang från följarna också. Så att vi får se. Vi får fråga vad hon tycker man ska utveckla med våra egna kanaler och mina egna kanaler. Så att nej, det blir svinkul att höra hur hon har lyckats bygga upp det hon har gjort. Riktigt proffs. Ja, det på alla sätt och vis. Det blir nog hårt tempo då. Hon skrev igår att det var första passet efter morgon med oss då. Så att hon skrev att det skulle gå lugnt och jag ska tacka för det. Men jag är rädd för att det kommer inte gå så lugnt ändå. Dagen efter första läget då? Känns kroppen? Jo, det känns inte bra. Lite trött är man ju. Men idag fick man i alla fall sova en hel natt och bra sängar här, så det var skönt. Slapp dela säng med Grate i natt då? Ja, det var skönt. I natt blev det dela säng med farsan istället, så funkade det. Tryggt? Ja, det är tryggt. Det är som när man var 3 år, vet du, och kröp ner mellan morsan och farsan när man var mörkrädd. Det här blir kul. Hovmästarsås. Den här är ju grym. Bara gravad lax och hovmästarsås. Magiskt. Lite fräschare än Pelles Nutella croissanter. Ja, de får Pelanger stå för. Det här är vuxenmat. Det här är framgångsrikt. Pelanger ringde igår och var nöjd över sina Nutella-mackor. Han hade ätit, för han skrev att han hade klivit på vågen och vägde 86 kilo. Nej, mina Nutella-mackor, jag skulle aldrig äta dem. Vitan är lös, men gulan är hård. Men jag skulle vilja veta hur man lyckas med det. Det här har aldrig du lyckats med, eller? Det var ju med kemist på ägg eller någonting. Ja, men vi ska ju som sagt börja springa med Jossan. Var med i hennes springer med på TikTok och Instagram. Hon håller dem på båda ställena, tror jag. Sen ska vi vidare till Christer Gardell och träffa han och hans lunch. Ja, men snacka lite med han och träffa han på lunchen där och se vad han har för tankar och snacka lite strunt och skidåkning och allt däremellan. Sen ska vi vidare. Farsan kommer hit vid 2 ungefär. Sen ska vi ha middag här vid klockan 4 och då kommer Bolidens vd Staffas hit. Sen kommer Christian Bauer. Sen blir det jag, Mattias, pappa Fredrik. Sen blir det en som heter Douglas. Och Johanna Ojala kommer hit också. Så att vi blir 7 stycken. Så att då ska vi ha en middag här och käka lite gott och ha lite föreläsning, snacka lite grann om hur vi vill jobba framåt och presentera våran plan. Sen ska vi vidare på sommarminglet då och det blir en intressant tillställning med mycket som kommer att hända. Jag har aldrig varit där, så att det blir nytt för mig, men det blir kul. Se vad det blir för material därifrån, men det blir nog mäktigt. Ja, det kan bli snyggt. Ja, tror jag. Du kan bli snygg, du har jag outfit. Exakt. Jag köpte en outfit nu var i Bologna på F1. Körde man på som håller på stort, vet du.
Vi får se om den levererar eller inte. Har du ström då? GoPro är liksom gjord för att bestiga Mount Everest med. Ja. Ändå är så här batteriet väldigt. Ja. Ett dubbelkolla så här, jag ska göra rätt. Där, kolla! Nej. Hej, hej. Jag ser dig. Ja, men det är så. Ja, men Tjena. Snyggt jobbat. Snyggt jobbat Jossan. Tack snälla. Ha en bra inspelning. Vi tänkte att du ska komma till Hedemora och springa löplopp också. Ja, det är lätt. I maj nästa år. I maj nästa år? Ja, kul. 2 veckor inom morgon. Lite Jättebra, det är jättebra. Ja, Helt 7 fint. kilometer. Det är perfekt. En annan. En annan. Yes, Vi har första. en annan. Ja, men grymt. Jag tänker att jag redigerar den så fort som möjligt. Men den kommer ut nästa vecka. För jag la ut den tidigare avsnitt igår så det kommer ut. Yes. Vid lunch idag. Exakt. Vid lunch idag kommer den Kan vi ut. räkna med den vid lunch? Ja, det kommer ut vid lunch 100%. Inte en minut senare än ett. Nej, precis. Vi har ju verkligen pratat lite där. Ja, men tack snälla. Vad har du för planer resten av dagen? Nej, men vi ska hänga här i Stockholm, träffa någon, eller en sponsor då, lite middag och sen ska vi ha en sponsormiddag ikväll också. Så att, det blir en fullmatad dag och sen hem till träningen igen. Hem till Hem till Hedemora. Fira lite midsommar. Precis. Tack snälla. Tack. Jossan Jonsson springer Ja. med Edvin Anger idag. Vad Exakt. skulle du ta reda på? Vad tog du reda på? Ja, men alltså, jag fick ju reda på att han är bra på att laga mat. Och hans paradrätter. Så att det var ju tyckte jag var en lite så här spännande grej. Och också vad hans favoritgodissmak var. Och att han en gång där i tiden, alltså var inte klockrent att han skulle bli skidåkare. Så att det är väldigt mycket såna här saker som jag inte riktigt visste. Och att han, ja, med sin lilla plan för att han ska slå Kläbo i framtiden. Ja, jag försökte grilla, men jag tror jag var ändå inte alls så mycket grillning. Eller vad säger du? Nej då, det var bra. Jag tycker det var en kul intervju. Tog jag flera gånger. Ja, absolut. Så... Kom och springa, hörde du något lopp där? Ja, men precis. Det där ska vi snacka vidare om. Ja. Bångman kommer ringa dig ute. Det låter jättebra. Jag kommer och springer hemma hos reportage fast i en Precis, ja. Exakt, det får man göra. Så jag säger tack till båda er grabbar. Plan för att slå Kläbo, det lät intressant. Vad fick du reda på då? Ja, men alltså, han sa ju först att han var liksom den oslagbara, eller så här, att han är den största, mäktigaste av alla. Men han försökte väl liksom ha en strukturerad plan, bara köra på sitt och inte tänka så mycket. Utan jag tror att han, alltså nästa år, alltså jag säger det nästa år. Han kommer slå Kläbo. Alltså jag är 100% säker. Om det blir sant så är det den här videon kommer gå. Exakt, det är den som kommer vara på Aftonbladet, på Expressen, på TV4, alltså så är det. Men en lite tuffare fråga. Mhm. Som sociala medier-drottning tycker jag och sjukt duktig löpare. Tack. Vilken skidåkare är bäst i sociala medier? Oj, jag tror faktiskt inte jag kan säga något annat än Edvin. Och det gör jag inte bara för att krydda, utan ja, jag säger Edvin. Eller hela ert team. Men om vi börjar med Edvin då, så tycker jag att det är just det här med YouTube. Att man verkligen visar the raw life. Jag kollade på den när han skulle upp och hålla ett föredrag. När han snackade om att han var lite nervös och filmade pappan och liksom verkligen få det här raw life. Det är ju grejen med sociala medier, att det ska vara så bra som möjligt. Vi kan gå in på Netflix och kolla en jättebra, grym dokumentär. Men här vill vi komma så nära atleten som möjligt. Vi vill liksom vara tätt in på och känna liksom riktiga känslorna. Och det tycker jag Edvin och ni gör grymt bra. Verkligen det här råa, men också superproffsiga. Alltså det är bara att kolla på den här kameran. Alltså, superproffsigt. Så det skulle jag säga är liksom toppen. Och också att han har en blandning mellan så här privatliv och träning. Den är också bra. Att det inte bara är träning hela tiden, utan det är också så här, ja, åker och föreläser. Också hänger med, hängde du typ med Bauer? Ja. Han kommer hit eftermiddag. Va? Är det sant? Grymt, det får ni hälsa. Inte för att vi har träffats, men jag gjorde en intervju med honom efter han hade kört, vad var det han körde? Han körde något lopp innan Vasan, då intervjuade jag honom. Springer med. Exakt, det får jag nästan göra. Ja, gör det.
Ja, men jag tycker ju att, jag måste ändå säga Frida då. För att vi kör ju ändå lite samma partners sådär, så jag tycker att stötta det. Och hon tycker hon också väldigt, ja men bara glädje. Mycket glädje på det. Och sen måste jag väl även också då säga Jens Burman. Med hans vloggar går ju också varmt. Och jag som både skidåkare och löpare gillar ju att se atleter som verkligen tar tag i sina sociala medier. Så att jag säger TikTok. Edvin. TikTok. Där. Och även typ lägga upp mer reels på Instagram. Du sa du gillar idrottare som tar tag i sina sociala medier. Vad du säger att uppenbart så är en idrottare ganska intressanta. Ja. Både där ju följer folk och där ju följer folk. Vad du säger till yngre idrottare, för att det är ganska viktigt för att skapa sig förutsättningar att kunna hålla på. Hur tar man tag i sina sociala medier som idrottare? Ja, men jag skulle väl säga att bara vara så ärlig och öppen som möjligt. Att verkligen inte liksom vara rädd att visa den ärliga sidan. Att visa att just som idrottare så går det ju verkligen upp och ner. Att då du ska springa ett lopp, ha någon som filmar dig och bara säger, ja men verkligen bara berätta känslorna lite innan. Gud, jag är så himla nervös eller rädd. För jag brukar ofta köra korta små, när jag filmar min löplopp, när jag kör Stockholm Mara och sådär, då är bara vara så ärlig som möjligt och bara så här, visa, det här är hela jag. Och det är liksom alla vi människor. Och alla blir liksom, man blir så inspirerad av alla. Och jag blir så inspirerad av varenda idrottare som verkligen visar alltså riktiga sidan. Visa framgångar, visa motgångar. Så ta tag i det, börja med så här. Alltså det kan vara att när du var liten, jag gillade alltid, jag var en gammal discodansare, la upp liksom, men nu dansar det här typ. Alltså så. Det small steps i rätt riktning. Och bara tänk egentligen en dagbok för dig själv. Du måste ju verkligen älska sociala medier, antar jag. Ja, jag älskar det. Ja. Men jag får bara väldigt, väldigt mycket kärlek. Sen så ju mer man växer så kommer ju fler folk in. Och då får man vara beredd på att man kan ju inte älska av alla. Så är det ju. Så att man får ju verkligen bara försöka att... Nej, men jag tycker det är jättekul, man får så mycket glädje. Som vi snackade om när jag sprang Stockholm Mara, då var det så mycket hejarop. Och det kan jag tänka mig nu innan vi skulle köra iväg, var det någon som hejade på dig liksom också. Så att man får ju mycket ut av det. Så att jag älskar sociala medier. Sen, ja. Så därför TikTok, Instagram. En sista. Ja. Springer med 6 kilometer intervju, och kommer det klippas ner till? Det kommer klippas ner till 3 minuter. Så det blir en tuff redigering och det ska ut nu vid lunch. Så det var hem. Exakt. Ja. Snabba deadlines. Ja, det är så vi jobbar. Ja. Ja, vi tar. Ja, det gör vi. Det är där de Drar vi Hej då. mot chefen själv. Ordning och reda. Ordning och reda. Dubbelchecka så att vi är på gång. Ja, du ser. Inga onödiga möten här eller? Allt ska Nej, vara. det är millimeter noggrannhet. Är vi 3 minuter sen då. Är det slut på sponsringen? Smörrebröd blev det. Va? Smörrebröd. Vad är det då? Delikatess. Är det gott det? Det är gott det. Ja, nice. Nej, det blir trevligt. Ja, det är Voi då? Boy boys. Voi boys, det är så vi jobbar. Vi ska besöka Christer Gardell då, som gick in som sponsor i våras. Så att vi ska ta en lunch med honom och snacka lite och se vad han tycker om längdskidor och varför han vill vara med på resan. Så det ska bli superkul att få lite input från han och såklart även lära av honom. Han är en man med mycket rutin och kan väldigt mycket, så att det ska bli svinkul möte. Riktig idrottsvän. Ja, verkligen. Det satsningen som jag har gjort nu på oss 3 skidåkare, det betyder ju allt. Och
det gör så att vi kan satsa med lugn och ro och ha de ekonomiska förutsättningarna som behövs. Det var släppt upp på mig. Jaha, hur har ni haft det då? Det var en trevlig lunch var det. Väldigt trevlig. Nej, det var intressanta diskussioner och... Okej, let's make a plan. Let's make a plan, yes. Elder and Gordon for the Stormers. Så jag fick höra att vi skulle tillbaks till Falun. Jag var själv och kollade på senast 2015 när det var. Fick jag uppleva vilken stämning det var. Hur mycket folk det var. Mörderbackarna var fulla, hela stadion var full, bara kokade. Och nu så var det ännu mer spets på sen Kläbo fick visa hur duktig han var på sin hemmaplan. Och jag har verkligen en möjlighet att bygga upp samma sak. Och få samma möjlighet egentligen i Falun. Jag är några år yngre. Men om jag ger mig själv chansen så vet jag själv att allting är möjligt. Jag vet hur nära jag var i år. Jag var 3 sekunder från att vara på pallen på VM-10 i kräksnö där ingen trodde att jag skulle egentligen åka fort. Och det håller jag med om. Det förut som var där, det ska jag inte gå fort, men jag visar någonting att det finns ändå. Ja. Alltså jag har drömt efter den här stunden i hela mitt liv! Nu gör vi en samling på 300 personer och vi ska bli tusentals. Det är det som är målet mot Falun 2027. Johanna Ojala, Edvin har tänkt och har en plan för att slå Kläbo. Vad fick du med dig av den och tror att den håller? Att gå sin egen väg på riktigt. Våga tro på det. Och enkelhet. Spännande. Fick vi rött här. Det handlar ju om att våga, skulle jag säga, att vara lite modig. Det handlar om att i en svår balans att vara snäll mot sig själv men heller aldrig vara nöjd. Kan du stå inför ett mingel? Vem tror du är bäst på? Far eller son? Angel? 100% Fredrik Angel. Det är liksom, det står ju skrivet i pannan på honom. Ja, han är proffsminglare. Christian, Edvin Angel som minglare då? Vad tror han? Vi får se hur han minglar. Jag har inte sett honom det. Det är skönt att han inte minglar i spåren i alla fall. Det är inte det han ska göra, så att jag tror att det är nytt. Och så jag ska göra det i Stockholm bland massa med kanske lite high-tech folk och lite fondförvaltare och sånt där. Så vi får se. Men det är viktigt att han ser bra ut. Det är en av de stora fördelarna. Jag tänker att Christian ska fixa en bra pick-up line till mig. Ja, här inne eller? Ja. Okej då, får vi se vilka vi träffar så får vi se vad jag hittar för någonting. Ja. Riktigt bra. Det gäller bara att börja med en pitch och sen så får man prata runt i ämnet. Ja, men exakt. Ja. Du är ju bekväm med de här områdena. Ja, lite grann. Men man blir det också med åldern. Ja, det är sant. Det blir ju att då får man ju mycket mer rutin och sen också man har sådana yrken alltså, som jag både har som inköpare och försäljning och det, då blir det ju mycket lättare att göra det. Så att, det är en naturlig del för mig.
Jag tror jag har fått den i april. Den har varit i 6 olika länder redan. Bland annat i Saint-Tropez, i Dolce Vita-landen, i Tyskland, Sverige, Norge, you know it. Och folk bara pekar på mig här på gatan ibland. Det var ute på stora planen där. Och för dag! Vem är du? Vad gör du här? Och varför har du en jacka från 70-talet på dig? Du är inte ens 30 liksom. Jag älskar, jag kan åka lite skidor. Då är det dags igen. Men jag kan ha på mig kläder. När ska du åka Vasan då? Ja, det är en bra fråga. Det är en väldigt bra fråga. När ska jag åka Vasan? Det kan bara du svara, Mattias Bångman. Edvin kan svara. Inom 2 år. Inom 2 år har han. Ge mig 2 år säger han. Ja. Med den här jackan kanske 1 år. Kanske 1 år med den här jackan. Stay tuned. We stay in touch. Del 1 av Sommarminglet är avklarat. Vi har precis varit på en riktigt häftig föreläsning. Det har varit massa techfolk och berätta om AI-världen och allt från grundaren av Klarna till försvaret i Sverige. Det har varit superintressant att höra, och även statsministern har varit där och snackat också, så att det var extremt intressant, men en annan värld mot vad man lever i Hedemora, kan jag lova. Det var lite andra ord än vad man använder där, men det var superkul att lyssna. Nu går vi vidare till Next Stage. De hade ju en ganska het nyhet som de presenterade på slutet, och det är att Swedish House Mafia gör sin enda spelning i Sverige i år här ikväll på Sommarminglet. Så jag får kanske ringa Ljung och fråga om en timmes extra vakentid ikväll alltså. Våran dag så här långt då i Stockholm? Men det har varit kanon på alla sätt och vis. Vi har ju egentligen träffat alla partners som håller till i Stockholm. De har vi träffat och lunchat med, och middag med och träffat mycket annat folk också, så att det har varit... Kan inte du ta den? Absolut. Hey. Bilag. Follow and subscribe for new updates. Fuck, I can't do it anymore. Offerdag SK! Mina damer och herrar. Igår var vi i Stockholm. Sprang lite med Jossan. Träffade lite sponsorer och var på mingel. Idag är det en ny dag på jobbet. Träningen är gjord på förmiddagen. 1,5 timme rullskidor är gjort. Så blir det här nu, och sen ska jag köra lite styrka på eftermiddagen. Men först så ska vi in och bli tackade av kommun. Ligger här då? Ja, vad ligger här? Här ligger en Hedemora-dräkt faktiskt, som jag köpte, eller beställde faktiskt för 1 år sedan. Det är jättesvårt att få tag på, men det var en sömmerska som har hjälpt mig. Så det tog nästan 1 år från att vi började prata om det till att den är gjord, och den är helt uppsydd efter mig. Så det är en Hedemora-dräkt härifrån, så det är superhäftigt, och den är så grymt snyggt gjord. Så den tänkte jag ska på mig idag. Det känns som väldigt, väldigt passande en dag som denna. Är du nöjd med gårdagen då? Ja, det var superkul, och fick träffa många nya ansikten och fick träffa sponsorerna också, och träffa lite massa bra folk i Stockholm som är lite svårare att träffa på här i Hedemora eller Östersund eller vad man ska säga. Så att, det har varit en väldigt lyckad dag. Men nu är vi tillbaks, och nu är det fullt fokus på träningen, så det ser jag också fram emot att komma igång ordentligt där. Ska ha ett par veckor på hemmaplan nu eller? Yes. Det blir 2 veckor. 2 veckor på hemmaplan nu då, sen blir det lite. Ska resa iväg på ett marknadsuppdrag, och sen blir det upp till Östersund, och sen blir det sommar spenderas efter den här 2-veckorsperioden i Östersund och i Bruksvallarna och Ramberget, som alltid brukar få till. Så att det blir en sommar som det brukar bli. Gäller att hålla sig till enkelheten. Men nu måste jag skynda mig på med det här. Vi fortsätter från stan. Yes. Så berätta lite om hemstan. Hemstan, ja. Det var Hedemora. Det här man har vuxit upp. Och det är här det har blivit ett brinnande intresse för skidåkning på slutet. Så det är ju hur kul som helst. Många som engagerar sig, så det betyder ju alltid lite till det. Det ska bli kul att
träffa lite folk här och se om det är någon folk här. Det blir spännande. Hur känns det i dräkten? Det känns bra. Nej, det är nice. Ja. Det är nog något speciellt. Bara sån här. Det är lite riktiga old school. Ja, yes. Ja, vi fortsätter inne. Idag vill vi också fira något alldeles särskilt. Vi vill fira en av våra egna. En person som har burit namnet Hedemora ut i världen med stolthet och enorm kraft. En som inspirerar och imponerar och inger hopp. Vi talar förstås om Edvin Anger. Edvin, du är inte bara en grym skidåkare. Du är en symbol för vad som är möjligt när talang möter hårt arbete. Från skidspåren här i Hedemora till ungdoms-OS i Lausanne, till världscupsegrar i Europa och medaljer på VM. Du har visat vad man kan åstadkomma med målmedvetenhet, envishet och ett hjärta som klappar för sporten. Men kanske allra viktigaste, du har aldrig glömt vart du kommer ifrån. För varje gång du står i startfållan med svep på bröstet så vet vi att en del av Hedemora också står där. Du bär vår kommun med stolthet och vi bär stolthet över dig. Du har visat våra unga att drömmar faktiskt kan bli verklighet. Även om man kommer från en liten ort som Hedemora. Du är ett föredöme, inte bara som idrottsman, utan som medmänniska, ödmjuk, driven, målmedveten och alltid med båda fötterna på jorden. Så idag, Edvin, vill vi från Hedemora kommun säga tack. Tack för att du är du, för att du visar oss vad som är möjligt, för att du fortsätter inspirera oss, både som individ och representant för hela vår bygd. Vi står här idag och applåderar inte bara en idrottsman, utan en hjälte som vi alla känner som vår egen. Välkommen upp, Edvin. Då ser vi, han är den bästa längdskidåkaren vi har här och även bäst klädd, skulle jag säga. Ja. Precis. Nej, men det kändes som att för det första, stort tack och kul att det är så många här. Sen kändes det som den perfekta dagen att ha på sig Hedemora-dräkten. Det är faktiskt ett projekt där jag la ut i en Facebook-sida här i Hedemora för ungefär ett år sedan. Och jag har fått hjälp av en sömmerska. Så jag har fått hjälp av hon heter Ulla-Karin och hon är faktiskt här i publiken. Så att, en applåd till henne för första. Sen vill jag även passa på att slå ett slag för det är ju skid-VM i Falun om 2 år, va? Ja, det är om 2 år. Falun, det är inte ens 2 år utan det är 1,5 år ungefär. Ja. Och vi som är äldre, nu tänker jag inte på mig själv, men alla minns ju Ingemar Stenmark. Och alla pratade om att hela Sverige stod still. Och mitt önskemål är att vi i Hedemora tillsammans med Edvin kan få Hedemora att stanna upp under skid-VM i Falun. Ja, jag tycker det låter som en väldigt, väldigt bra plan. Nej, men jag vet själv hur det har varit de senaste åren. Bara i Falun nu när den gula väggen har varit från Hedemora. Det har gått bussar och det har varit... stämningen där har verkligen gått ut i världen. Och det var så mycket tv-tittare utöver i hela Sverige och i världen som har funderat på vad är det för gul vägg. Och det är så kul att se och jag uppskattar det till 1000. Och att ni är med på min resa, det betyder allt och det spårar verkligen mig för att bli ännu bättre framöver och kanske som bäst VM 2027 när hela Hedemora står still och förhoppningsvis torg fylls sen. Tack Mikael och tack Edvin. Och nu